Idag har vi samlats här för att uppmärksamma landkonfiskeringarna i norra Irak och Syrien. Jag kommer påbörja med ett tal som är skrivet på engelska. Dear friends, we're here today to protest on the ongoing land grabs by Kurdish tribes in northern Iraq. Protests are being held simultaneously in the town of Gütersloh in Germany, the town of Gothenburg in Sweden, and here in Södertälje in Sweden. These demonstrations are organized by the Assyrian Federations in Germany and in Sweden under the umbrella of the Assyrian Confederation of Europe. The issue of Kurdish land grabs of Assyrian lands is being paid little attention by the international community. But we will never be silent on this issue, and we will work to make the human rights organizations, governments, journalists, and international bodies aware of the oppression. The latest land grabs occurred in the Nahla Valley in northern Iraq in April this year. An influential Kurdish man with ties to the ruling clan of Barzani and the Kurdish-run administration started building on lands belonging to Assyrians. As the Assyrians of the area sought to make their voices heard by going to the regional capital Erbil to protest, they were silenced by armed members of Peshmerga and the Asayish. This shows us how important it is that Assyrians in free democratic societies in the West continue to protest and raise their voices. We are the voice of the Assyrians who were denied to protest. The problem of Kurdish land grabs of Assyrian lands is not confined to this incident in the Nahla Valley. The land grabs are implemented on a large scale and are part of a systematic attempt driving out the indigenous people of northern Iraq. Other recent examples of land grabs in northern Iraq include the village of Babilo and the village of Rabetke in Nahla, and both are in the Dohuk province. But the problem goes even beyond provincial and state borders. Kurdish attempts at land grabs are seen in northeastern Syria and southeastern Turkey. In all these areas, Kurdish clans, groups, and individuals systematically try to take over Assyrian lands, square meter by square meter, house by house, and village by village. In this process, if this process is allowed to continue, the remaining Assyrians will be forced to leave the area sooner or later. The international community must speak up against these abuses and condemn them. Western officials, groups, and media must stop focusing solely on ISIS and direct part of their attention to the slow ethnic cleansing under progress in Kurdish-run areas. The war against ISIS shouldn't become a smokescreen for Kurdish groups to carry out oppression and ethnic cleansing against Assyrians and others. Without being detected or held to account, the world must open its eyes and see the full spectrum of the complex problem in the countries like Iraq and Syria. Thank you. Basima. Nu lämnar jag över till Afram Jakob. Papet. Tack diram Sima. Basima Rabat. Jag kommer att hålla i princip samma tal som Ramsina fast på svenska. Vi är här idag för att protestera mot den pågående stölden av mark som genomförs av kurdiska grupper i norra Irak. Protester hålls idag i staden Gütersloh i Tyskland. Exakt samma tid som vi står här idag i Södertälje står de också i Göteborg, Gustav Adolfs torg. De här demonstrationerna är organiserade av Assyriska riksförbundet i Tyskland,
Assyriska riksförbundet i Sverige, och båda två ingår i Assyriska europeiska konfederationen. Frågan om kurdisk stöld av assyrisk mark får lite eller ingen uppmärksamhet av det internationella samfundet. Men det betyder inte att vi ska vara tysta om den här frågan, för vi kommer att arbeta för att göra organisationer, regeringar, journalister och internationella organ uppmärksamma på den här formen av förtryck. Det senaste exemplet ägde rum i Nala i norra Irak några veckor tidigare i år. En inflytelserik kurdisk man med kontakter till den regerande Barzani-klanen och den kurdiskledda administrationen började bygga på land som tillhör assyrier. När assyrierna i Nala-området försökte göra sin röst hörd genom att protestera utanför regionparlamentet i Erbil, så blev de stoppade av beväpnad peshmerga. Det här visar oss hur viktigt det är att vi assyrier i fria demokratiska samhällen som Sverige fortsätter att höja rösten. Vi är den röst som tystades och inte fick protestera i irakiska Assyrien. Problemet med kurdisk stöld av assyrisk mark är inte begränsat till norra Irak eller Nala. Markstölderna sker på en stor skala och en del av ett systematiskt försök att driva ut ursprungsbefolkningen. Andra exempel på markstölder i norra Irak är byn Rabatke och byn Babelo. Båda två ligger i Duhok-provinsen. Men problemet går bortom provins- och landsgränser. Vi nås av rapporter om liknande övergrepp i nordöstra Syrien och sydöstra Turkiet. I alla dessa områden försöker kurdiska klaner, grupper och individer att systematiskt ta över assyrisk mark, kvadratmeter för kvadratmeter, hus för hus och by för by. Om den här processen tillåts fortsätta så kommer de kvarvarande assyrierna att tvingas lämna området förr eller senare. Det internationella samfundet måste höja rösten mot dessa övergrepp och fördöma dem. Västerländska ledare, grupper och media måste sluta stirra sig blinda på bara ISIS. De måste börja rikta en del av sin uppmärksamhet mot den långsamma etniska rensningen i områden styrda av kurder. Kriget mot Islamiska staten får inte bli en rökridå för kurdiska gruppers förtryck och etniska utrensning av assyrier och andra grupper. Världen måste öppna upp sina ögon och se helheten i den komplexa situationen som råder i Irak och Syrien. Jag ska tillägga att jag blev väldigt glad när jag igår nåddes av nyheter om att senatorn John McCain i USA skickade ett väldigt skarpt brev på engelska till Massoud Barzani och frågade om vad är det ni håller på med egentligen och vad är det ni gör mot assyrierna. Och jag vet andra politiker som har börjat skicka liknande brev till kurdiska företrädare. Så att det vi gör här idag som kommer spridas på internet och på tv, det ger effekt förr eller senare. Även om vi många gånger känner att vi kämpar i en brant uppförsbacke, så är det värt att fortsätta, för att världen kommer att uppmärksamma den här frågan och varenda kvadratmeter av assyrisk mark kommer att gå tillbaka till dess rättmätiga ägare. Taudi Sagi. Caroline. Caroline Famo håller ett kort tal på svenska. Tack Afra. Shalom alochon. Shlomo. Denna värld vi lever i idag väljer många människor att se det de vill se och höra endast det de vill höra. Med sådan mentalitet kommer vi inte komma någonstans. Hur kan världen stå och titta på när assyrier blir förtryckta och rånade på sina mark utav kurder? De dödar oss i våra städer. De försöker kasta ut oss från våra hem och mark. De målar sina flaggor på våra ägodelar, arv och berg. Det får vara nog nu. Vi ska inte vara tysta längre. Världen står och tittar på. Världen borde ta och agera nu. Fram till idag pågår ett folkmord på det assyriska folket som aldrig verkar ta sitt slut.
Och nu blir vi även rånade på våra mark. Våra mark där våra farföräldrar är begravda. Det är inte okej. Och som stolta assyrier kommer vi aldrig låta det hända. Vet ni vad? Så länge jag lever och så länge assyrier existerar i den här världen så kommer vi aldrig låta det hända. Vi assyrier har funnits i 7000 år. Vi är här för att stanna. Kom ihåg mina ord. Assyrier är här för att stanna. Vi är här för att se till att vår vackra flagga en dag får vaja över Assyriens slätter och berg. Nineve, Nuhadra, Erbaella, Babylon, Ashur, Shabbat-Eli, Chabor, Zakhuta, vilket betyder seger. Nimrod, Erido. Vi är här för att stanna och vi är kvar för att ta tillbaka Assyrien. Chaya Atur, länge leva Assyrien. Stort tack till er alla som är här idag. Och stort tack till Assyriska riksförbundet som ser till att vi får chansen att höja våra röster varje gång. Och stort tack ännu en gång till Assyriska riksförbundet för ert hårda arbete. Ni är vår framtid. Tack så mycket. Vi är här i Södertälje, Politikertorget, där vi har en manifestation mot att kurder försöker ta över och rånar våra mark i Assyrien i norra Irak. Nu har vi med oss Gabriel Rashom. Vad tycker du om manifestationen som idag hölls i Södertälje? Jag tycker att den är superbra för att vi försöker inte bara att nå till folken i Stockholm men att den görs i Södertälje också. Det är liksom Assyriernas land slash huvudstad här i Sverige liksom. Så den är jättebra. Tror du att våra röster kommer liksom spridas mycket mer nu när en sån här manifestation? Vi har en nu i Södertälje och så har vi en i Göteborg samtidigt. Jag tror inte. Jag vet att våra röster kommer att höras. Som sagt, vi har funnits i över 7000 år. Om de har hörts innan så kommer de höras nu och kommer höras i framtiden. Tror du att det är en vacker dag att vi kommer få tillbaka liksom, Nineve och få åka tillbaka och resa till vårt hemland igen? Absolut, jag tror att i längden av att jag kommer veta att vi kommer få vårt land tillbaka. För att vi har haft ett land, till skillnad från vissa folkgrupper som är i Mellanöstern. Vi har haft ett land och ska ha vårt land. Och det är vårt land. Vad har du att säga om... Vad tycker du att folket var här idag faktiskt, på en kylig dag om man säger så? Jag tycker att det var starkt av de vissa folken som kunde komma hit. Trots att det är fotbollsmatch Assyriska FF har idag borta i Degerfors så tog sig ändå folket hit. Det är ganska bra faktiskt, det är ganska starkt. Det är ett bevis av att vi assyrier att vi inte ger upp. Tack så jättemycket Gabriel Rashom. Absolut, tack själv. Chaya Ganach. هذه اتلان من نبيل اسحاق اتلان كما بقاري دخلت برياش الايديو جماعه تي قمو دخل اخا قوس درت عليه بسي مرابا وبسي مرابا قتيتو كون جماعه تاكون لخ ايديو دوزوت جماعه سونتلا وخا مظاهره سونتلا بس التت باشمت لنا شراب خدش نتيجه شركه اخني دي جات خيوم جات خاول دخ بخاي جواترا بنيوم تدينا جواترا نينا جو عراق نينا جو سوريا جارك جماعتهم و فلطت ناش الديان ومرمتت قال الديان قارك هو يبوش قوي أنت يعني سريت لاي قناتي خمشي قناتي لخا شو من ديلانا قد هيرو خمر مخقالا قاب نيومتن قد ناش تطرب طربو خاقوياتا أراني لا شمني لا مستقبلي لا اتومت الديان قو قاطرة قارك كلا ناكو بليطة هدي لخا بس هاي بس دي مرابا دينا تيو شركة لخا ديو منن داخد برياشة قدو أدي أطران قو عراق تختي امرخ تينا قرداي شقالي اراتا ولينا شواق انت اورخ يعني اورخ وهمزمخ ومرمخ قال دوزوتا يعني خالت باشمت هذه قدوه زون الديمقراطيه انه ناشي ليله مصايا مارم قال وطالب هاقويات الدين ورابا رابا جيبان لنا بس قرداي رابا جيبان ضغوطنا الامت الدين عندنا باش قال هاقويات الدين لنا شواق مرمخ قال لنا شواق مرمخ وطلبك باقياتيا جارك أخنا بيومتن كلا شركك هاو خقالة قا
قد ماسخ كالخ جبات الدين اللي مش بطلع بشغاله هاقيات الدين إنينا جو عراق إني لجو سوريا للتفاوض جار كلن هاو في موضع على كليا إديو أي تبقتا ويلا جو سدر تالية وتن جو يوتوبوري هم وجو ألمانيا دخلت بريا شباو من دي أنا طلون يعني جاي قام دخلوا بنا خيومة شو لرابة السودان الجزوتة طلون تو بلطي موضع على جو خيومة جو خدانا بخشان كله صاد خاكا وتروا خا شو لرابة السودان الكونتاكت رابة السودان بين أتروات وبين ملة دين دين جو أتروات بخشان أستراليا ملبورن بليطة وبس يعني فرق الدانا بليطة وقمنا أنا منن خشول راب السودان وتكلت هاوي شولانة وبش جورة وبش سودانة وبش جميناشة قا طنات خينة تيانا هاود بسي مرابا بسي مرابا بسي مرابا شلومو شموك بشينو؟ بشينو ونشمي نايل سهدو بشينو ونايل من كمت على كليدات الأديومة؟ هي أخا كليوثو ألصوين غلبي غلبي حا لجن قدر محوي إكليتيذي ودلاتي راحة مميدت كوي دمينا بواثريذن بثنهرين موخستي وعاميذن قلوزن دوذة يعني هدلم معلي قولي نوشي ليبي شو معلي وإناقا نوشي دلشو معلي ليبي نوشي فهملي من كوبا يعني وقطريذي وبروبليميذي منيو موخستي ولصوي غلبي احنا تقدرينا معلينا وقوليذن إي بيدكتوت كوي نحاقية علينا لجن قدرينا وقولانو ديذن مشمعينا للا عامد كوعيشينا بينو الثي لا حيلي دادي ومتكم دفع علي ديمقراط طويثو على الزدق دينو شويثو واحنا سيلوغو رناو بطل متكتنا عامو ونوشي برنوشي قلوزمنا نحنا سيلوغو ايذن كاميل اخدا عامي كله موخايو تكتيو قلصويو مهيم دقلوزم احنا معلينا وقوليذن وطلبينا الزدق ايذن بيدكثو دقلوزم وموخسي أديو مهاركي كاليونو ونسي حاضر نواركي طب كمت أمدت كل قميسة مقمكفة جن مش معقولينا هي ميدة قمكفة ليتو بحاي ميدة كنا قلا كوي ميدة حاثو وبرنوشو كنا قلوزم حيض الروحي لو ميدة كتيو حاثو موخسي ليبي ليتو ميدة كو مكفة ميدة أحايت كم دومي هل كيتو حاي دقلوزم وبرنوشو مشوشت روحي ولقونع لو ميدة كو سوم دومر مكفيونو يو موخا هي أمهيم أنكو حزينو لإيدا وسيقاميتو حد قدر دمعلي وقوله وبطرحة دمشاري ودمدام وقولان دمعلي لزدر بشكلة مشحلفة هادي يوم بالكي بكليتو هو خايو يوم محرين بالكي دقلوزم حا بتوتو رشميتو عم محي لدكم دبري هادي يوم بريثو حد قدر دمعلي وقوله ذي تامو وطولبو وزدقي ذي تامو ويعني دوسي بطردي دوسي بس هادي يوم أمدت كتير الصويم مهم كتنا هركي حاضرة معلينا قولينا مش معلنا هركي حزيذا لو عامتكو عايشين بين أثنين تودي غلب إلخ تودي الخصيم